Jag har alltid att se tillbaka på Idol som en start. Oavsett om det är karriärsmässigt eller personlighetsmässigt, så var det här man byggde en start liksom, och fick sin grund. Jag har valt Europe Final Countdown just för att jag sökte en väldigt känd melodi som folk hajar till på direkt. Och Final Countdown passar ganska bra till titeln. Det sista nedräkningen. Heja Erik, säger Joey Tempest som sitter i London och kollar på oss i mobilen när det är dags för hans paradnummer att bli Eriks paradnummer. The Final Countdown! Man ser 50-åriga män med skägg står så här.